Ers majestät, herr landshövding, mina damer och herrar. Tack för inbjudan att få vara här och möjligheten att diskutera de här viktiga frågorna med er. Det här är ju en väldigt intressant konferens och en fråga som ligger mig mycket varmt om hjärtat. Regeringen ser en stor potential i hållbar turism och värdet av en växande besöksnäring. Vi har ett vackert land med en mycket vacker natur och stora tillgångar. Och Sverige är väl värd ett besök. Men det finns såklart också utmaningar. Och när det gäller fisketurism så handlar det om både näringsfrågor, miljöfrågor, exportfrågor, vattenförvaltning och markfrågor, för att nämna några områden. Jag uppskattar verkligen att denna konferens arrangerats så att vi gemensamt kan se vilka möjligheter och utmaningar som finns och förhoppningsvis också finna bra lösningar. Fritidsfisket är en viktig del av den naturbaserade besöksnäringen och turismen. Och jag är, som ni säkert känner till, många väldigt intresserade av fiskefrågor. Uppfödd och bor på en holme i den mäktiga Torneälven. Ni vet den där älven där det simmar riktigt stora laxar. Och jag har fiskat där många gånger i många olika vatten hemma i Norrbotten, även sedan barnsbena. Så fisket, det finns i mitt blod och är bland de bästa avkopplingar som jag har funnit. Bästa fiskevänner, 2016 tillsatte regeringen en utredning med uppdrag att utreda och föreslå en sammanhållen politik för hållbar turism och växande besöksnäring. Syftet med denna utredning var bland annat att ge regeringen underlag för att stärka besöksnäringen som export- och jobbmotor i hela landet. Utredningen konstaterar att inom fisketurism behövs en utvecklad och kommunicerande kunskap om de särskilda förutsättningar som finns för företagen i den här branschen. Man konstaterar vidare att kunskapen om fisketurism finns i viss utsträckning hos berörda myndigheter, men att den också behöver förstärkas. Och utredningen innehåller även flera förslag där berörda myndigheter som exempelvis Naturvårdsverket, Jordbruksverket, Skogsstyrelsen och Sveaskog med flera föreslås få långsiktiga uppdrag som förenklat sagt ska förbättra samverkan mellan myndigheterna. Flera av er har säkert fått utredningen som nu är ute på remiss. Jag vill även nämna Jordbruksverket och Havs- och vattenmyndighetens gemensamma strategi för svensk fritidsfiske och turism. Strategin innehåller både en vision och centrala mål som ska uppnås 2010. Denna myndighets gemensamma strategi utgör ett stöd för myndigheterna i arbetet med att främja fritidsfiske och fisketurismen. Och det är samtidigt en grund för arbetet med bevarande, restaurering och hållbart nyttjande av hav, sjöar och vattendrag. För att kunna fiska våra sjöar i vattendrag, älvar och hav behöver vi ur alla perspektiv hållbara användningar av våra resurser. Och regeringen har helt nyligen gett uppdrag åt Havs- och vattenmyndigheten att föreslå utformning av bestämmelser om rapporteringsskyldighet för andra fiskare än yrkesfiskare vad gäller främst lax och öring. Myndigheten ska utreda förutsättningar för och föreslå hur det kan införas en möjlighet att fördela den nationella tillgängliga fiskeresursen mellan olika kategorier av fiske utifrån andra skäl än enbart fiskevårdsskäl när de biologiska målen för bestånden har uppnåtts. Det här uppdraget ska vara klart i maj i år. Och jag ser att fritidsfisket har rekreativa, sociala och hälsofrämjande värden för såväl den enskilda individen som för samhället i stort. Fritidsfisket upprätthåller små och medelstora företag runt omkring i Sverige och framförallt på svensk landsbygd som är betydelsefull ur sysselsättningspunkt.
Vi är medvetna om att en utveckling av fisketurismen kan öka lönsamheten ytterligare och bidra till en ökad sysselsättning i våra landsbygds- och kustföretag. Det är viktigt att det i detta sammanhang då också påpeka att det vid svenska fiskevatten finns mycket att erbjuda tillresta turister. Regeringen har därför också tydliggjort att det är viktigt att samverkan och samordning mellan besöksnäringsentreprenörer och de befintliga aktörerna utvecklas för att stärka erbjudandet till turister om att äta, resa, göra och bo. För att kunna nå dit anser jag det nödvändigt att fiskeentreprenörer samverkar med fiskevattenägare och lokala företagare så att företagandet får bästa förutsättningar med stark lokal förankring. Och jag har förhoppningar om att den här konferensen ska bidra till detta arbete. Regeringen arbetar på olika sätt, både med utredningar och genom förhandlingar på EU-nivå för att säkerställa ett hållbart fiske där näringen får långsiktiga och konkurrenskraftiga spelregler. Det gynnar våra fiskenäringar, våra kustsamhällen och förser oss och framtida generationer med hälsosamma livsmedel. Det är viktigt att komma ihåg att fritidsfisket samlar över 1 miljon svenskar och är en enorm folkrörelse inom sport och fritid. Och för mig är fritidsfisket en mycket trevlig sysselsättning, inte minst under de ljusa sommarnätterna hemma i Norrbotten. Välkomna och upplev det. Tack ska ni ha.